Informationen ska inte ses som investeringsråd. Tänk på att placeringar i värdepapper alltid medför en risk. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. God morgon från Paretodesken torsdagen den 29 oktober. Det var bred sell-off igår på börserna. OMXS30 stängde på 2,3% minus. DAX föll 4%, Parisbörsen föll 3%. Och S&P 500 stängde på minus 3,5%. Varför? Jo, dels så ökar smittspridningen av coronaviruset. Vi har inte heller fått något stimulanspaket som marknaden har gått och hoppats på. Och sen har vi ju ett val nästa vecka. Frankrike stänger ner hela landet och Tyskland stänger ner restauranger, gym, teatrar och liknande. Så en ökad oro för att vi kommer få mer nedstängningar sprider sig ut i marknaden. Så det marknaden vill se nu är ju dels att valet ska vara över, att vi får ett stödpaket, och så vill marknaden ju försäkra sig om att det inte blir fler lockdowns på grund av ökad smittspridning. Så innan vi får en eller två delar på plats så kommer vi nog ha en del volatilitet på börsen framöver. Igår var det tech som var svagast i sektorn i USA. FAM stängde ner 5% som grupp. Microsoft som rapporterade i tisdag så släppte en bra rapport men ändå föll i efterhanden. Stängde på minus 5% igår. Livongo rapporterade sitt Q3-resultat igår efter stängning. Omsättning och EBITDA var bättre än väntat men EPS var lägre än väntat. Aktien föll 8% i eftermarknaden men aktien har ju stigit 470% i år så det fanns lite fallhöjd. Ikväll får vi rapporter från Apple, Amazon, Facebook och Google. Och att Microsoft faller på en bra rapport, ja det borde ju inte särskilt gott för dagens rapporterande techbolag. Och techbolagen har ju en betydande del av indexet så får vi fall där så finns inte så mycket som orkar hålla upp indexet idag. I Asien är det dock lite mer gladare börser, det är blandat i Asien. Europaterminen pekar upp så vi väntar oss en ganska lugn öppning här i Sverige. Och jag tänker att vi måste ge lite case ändå till marknaden här. Ja. Allt är ju inte dåligt. Thule släppte en bra rapport. Mm. Dometic, sådär rapport, ja. Men en bra orderbok. Ja. Vad händer i bolagen? Nej men det är som du säger, Thule hade ju en otroligt stark rapport. Vi tyckte vi hade varit ganska liksom, optimistiska och räknat med att man skulle gå från ett tapp man såg i Q2, ganska kraftigt tapp, till 23% organisk tillväxt nu i Q3. Bolaget kom in på 52%, det vill säga man tog igen allting man hade förlorat under Q2. Mm. Och på det så växte man ganska kraftigt också. Mm. Så otroligt imponerande rapport, och det visar ju att efterfrågan på Thules produkter är stark, och inte bara det, bolaget kunde rampa upp väldigt snabbt och leverera på den kraftiga efterfrågan som fanns också. Tittar vi på aktien tycker vi att den har fått en rejäl skjuts här under våren och sommaren, egentligen sen liksom botten på börserna i våras. Det är svårt att se en bra uppsida i den, även om vi tror att bolag kommer utvecklas väldigt bra framöver också. Men aktien handlas på de nivåerna som den bör. Ja, kanske till och med liksom lite stretchat. Mm. Den handlar ju betydligt över där den har handlat historiskt sett. Kommer de att lyckas fortsätta leverera på de marginalexpansioner som ligger i planen och på den tillväxt som ligger i planen, så kan man absolut liksom räkna hem aktien på de här nivåerna. Det är inga problem på det sättet. Mm. Dometic då, som inte släppte en lika stark rapport. Nej. Utan snarare lite svagare, men du är ändå positiv till bolaget. Precis, vi är positiva till bolaget, och man kan säga att tillväxten var helt enkelt inte lika bra som vi hade väntat oss, och det är framförallt tillverkningen av RVs i USA, alltså husbilar och husvagnar, som inte har kommit igång i den takt som vi hade väntat oss, utan istället har man ackumulerat en väldigt stor orderbok. Bolaget vill själva inte prata om exakt hur stor deras orderbok är, men pekar på sina kunder och säger att våran orderbok har vuxit ungefär liknande som deras. Kundernas orderbok är upp 200-300% år över år. Så det båda är helt enkelt för en väldigt stark avslutning på året och början av 2021 helt enkelt. Hur mycket av det här då är implicit i aktien? Hur tog marknaden emot den här rapporten? Den togs emot ganska mjukt. Aktien var väl ner 3-4% vill jag minnas på den dagen, och har fortsatt att tappa här under de röda dagarna vi har sett sista dagen den här veckan.
Så vi tycker det finns en betydligt bra uppsida i det här bolaget, inte bara på att försäljningen kommer igång, utan när försäljningen kommer igång så ska man komma ihåg att det här bolaget har ägnat de senaste 2 åren egentligen åt att kapa kostnader. De har haft marknaden emot sig, framförallt vad gäller RVS i USA som har haft en lagerjusteringscykel. Och när de här volymerna har fallit har man successivt kapat kostnader på kort sikt. Mm. Samtidigt som man har jobbat med långsiktiga kostnadsinitiativ, och vi tror att det kommer få en bra hävstång nu när volymerna kommer tillbaka i, och att marginalerna kommer kunna överraska på uppsidan. Om vi ser mer nedstängningar nu då i ekonomierna, finns det en risk att det här dröjer ännu mer för Dometic? Ja, det kan man kanske säga. Det finns ju en... problemet de hade i Q3 är att de har en väldigt komplex leverantörskedja i RV-industri med många led, många olika geografier och många olika leverantörer. Det är klart, saknar du en bit i din produkt så kan du inte bygga klart produkten. Och självklart är det så att liksom fortsätter man att stänga ner, så finns det såklart en risk att man får ytterligare störningar i leverantörskedjan. När vi pratade med bolaget senast så var deras besked att det blir bättre och bättre för varje dag som går. Det här har framförallt varit ett problem i Nordamerika relaterat till den produktionen, och vad vi ser än så länge i alla fall så verkar det inte som att det är några direkta liksom leverantörsnedstängningar eller nedstängningar av industri där än. Mm. Och du har pratat Green Landscaping idag på morgonmötet. Precis, lite annorlunda bolag. Ja, och de har ju inte kommit med rapport ännu, så du släpper en preview. Vad tycker du om Green? Precis, de rapporterar ju den 11 november i lite mindre bolag inom grönyteskötsel och finplanering framförallt. Det är de två sakerna som är absolut störst på. De är ledande i Sverige för det ska jag säga, störst i Sverige. Och de har en strategi av att de förvärvar många små bolag som finns i den här väldigt fragmenterade marknaden och skapar tillväxt helt enkelt på det sättet. Vi gillar ju verkligen bolaget och tycker att det finns en rejäl uppsida allt eftersom man kan bevisa att man är ett liksom väldigt tydligt förvärvsdrivet bolag som kan driva värde genom förvärv. Vi räknar med att man kommer kunna växa sin vinst med ungefär 35-45% kommande 2 åren, och då är det förvärv som är den största drivaren där helt enkelt. Mm. Så du ser 2 köpcase idag, Dometic och Green Landscaping. Precis, väldigt annorlunda men absolut båda två. Tack så mycket. Tack så mycket.